Nissan, jag kör youtubers, det är jag igen, det är Prezi. Jag är tillbaka på den här kanalen för att göra fler reaktioner som vanligt. Bara så ni vet det, era farbror tillbaka. Det ska bli kul och spännande. Så idag ska jag reagera på några bra videor faktiskt. Alltså det är typ musikvideor och allt annat, så det är därför jag ska reagera på dem. Och jag har fått lite kommentarer på att jag måste reagera på Råby, vad vet de? Vad vet de musikvideo? Oh, ho, ho. Så det här kommer bli jättebra. Jag ser redan ghetto-kända. Jag vet inte om det är ghetto-kända. Curs. Alltså sen man gör så det här. See what curs. Okej, men det ska bli spännande att se på Råby. Vad vet de? Så det är en video från 2017, så ett år sedan, så det ska bli spännande att kunna se på den. Så utan any further ado, för att inte slösa bort mer tid, let's go. Musikvideo, musikvideo, oh oh, eh. Okej, let's go. Mannen vad vet de? Sivarna snurrar, jag ser dem. Tomma magar, sena nätter, en fet håll, fel folk. Mannen de vet att vi är dem. Mannen vad vet de? Packade kallar i skogen. I millimeter, jag snackar pistoler. 30 000 skickas upp till solen. Kaka, horor. Mannen vad vet de? Om du bara visste, alla mina grabbar börjar med inget. Bara våra kläder kostar en mille. Feta karater på halsen och fingret. Mannen vad vet de? Skuggade tjuvar. Mannen vad vet de? Och buggade lurar. Vad vet ni om det här med Westside? Jag kan bättre Westside än det bara. Eastside, Westside. You know, cuz. Gangster. Marockansk kokain. Okej, det där låter som någonting nytt. Jag vill testa på marockansk kokain. Ey. Men tala om kokain alltså, ey. Come on man, marockansk kokain, vad är det för skillnad mellan marockansk kokain och den vanliga weed? Finns inga kronor, mannen här det finns allting, tro mig, skogen stashar miljoner. 40 000 i Louis-baggen, stått i orten i alla väder, satte ribban i alla städer, knullat alla kända klädaffärer, folk vet ingenting. Mannen de kan bara leka, folk har dödat folk för att leva. 762 black och gelera, folk kan gå med 5 hål i benen. Siktelärn, är du fitta du får dicken här. Folk de blir gata på micken, svär på min mamma, jag gör dem till fittelärn. Jag har kort i handen, jag aldrig spelar. Jag svär på min mamma! Aldrig menat gå mellan mig och mina sedlar. Du har tur om jag låter dig överleva. Du får till nyckel, mätarna flyger när bilarna trycker. Krossen i cykel, Honda Yama, kotte Emil det rycker. Svär på allt, vi är alltid topp. Min bror i Barca har coffee shop. Två big bags, choppa dit, två klicklags. Match in, get back, mannen det var en glock. Vad vet de? Aina, jag ser redan Aina där borta. Aina har kommit redan. Speciellt där de hörde marockansk kokain. What? Vänta, vad sa du? Okej, not bad at all. Det är inte dåligt alltså. Jag menar, bitet är bra. Bitet är, alltså det är bara, ibland är det bara svårt med det här med hardcore hiphop låtar alltså. Jesus Christ alltså, jag kan inte liksom hänga med längre, men oj. Jag tycker i alla fall för de flesta ungdomar så skulle de tycka det är bra. När jag ser redan ett barn där som är till 10 års åldern som ser redan K din mamma, K din pappa, K Aina och allt det där, du vet alltså. God damn it, man, alltså, vad är det för generation jag lever i? Till och med när jag var så här ung, alltså, jag fick inte se såna här ord, alltså. Om jag fick se det här, you know, I got my ass whooped! Like this! Men ni, alltså, den här generationen, alltså, från 00, nej, 00, de är nu äldre, så jag kan inte säga någonting. Alltså, 00, de kommer bli 18 år i år. Det har jag glömt. Så jag kan säga från 06 till neråt, alltså, den här generationen, alltså, ni är en generation, alltså, Jesus Christ, alltså. Ni använder fett mycket hårda ord redan i den åldern, alltså, till och med jag. När jag hör på det här, det är god damn it, man, alltså, hoho. Japp, F Aina, F alla de här hatare som ser så. Ja, okej, men det här var bra. Jag diggade faktiskt bitet. Bitet var awesome, det var riktigt bra. Och yeah, keep on going, keep on going. Gör ditt bästa. Yeah, baby. Okej. Tack så mycket för att ni följde med min reaktion. Tack så mycket. Det här var en awesome video. Awesome musikvideo. Musikvideo tyckte jag, alltså jag måste säga att musikvideo var inte alls den bästa. Det var inte alls bra. Jag måste säga att musikvideo var inte bra. Men jag tror nog att det handlar mer om budskapet, förstår ni? Alltså själva soundtracks och sånt. Men musikvideon, det var inte alls jättebra. Men själva låten, det var perfekt. Kanonbra. Den diggade jag. Så för att inte slösa bort mer tid, tack så mycket. Tack för allt. Tack för att ni följer mig. Gör så att ni prenumererar på min kanal. Se till om ni har några videor som ni vill att jag ska reagera på. Det ska jag jättegärna göra utan något problem. Så tack så mycket. Tack så mycket. Om ni har flera rap-videor som jag ska reagera på, tveka inte, det ska jag göra. Okej? Tack så mycket. Peace.